lika långt efter ungefär som ja. Som de här grabbarna är efter Mylek. Klockan tickar igen. Men de här herrarna är inriktade på kampen om silver- och bronsmedaljen. Och Hoffman gör förstås klokt i att inte gå upp en tum och dra i det där fältet. Utan han ligger stabilt där på sin tredje plats. Verkar som Björdal har väldigt bra skidor. Jag tycker att han får lite lucka vid varje utförkörning. Ja, det har ju ryktats som en norsk supervalla. Vad det gäller glidvalla. Det har snackats mycket om den. Ja, han har... Som du säger, han rinner ju ifrån några meter. Vilket jag har sett med det flera gånger under banan. Men det när jag har varit uppe och pratat med de olika vallningsteamen och sådär, så är det inte något som... Minst inte en i de här förarna som har varit någon skillnad, utan det är de beprövade vallerna som man åker på. Avståndet till Mylek ser ni har ökat ännu mer. Nu är det nästan då så att Botvinov och Skjeldal har fått kontakt igen. Nu ska vi se hur mycket som skilde. Det skilde nya, det är väl ungefär oförändrat. För han har sett sliten ut. Jaha, ja. Johan Mylek. Nu är det bara 1,3 kilometer kvar. Om vi är tysta så är det väl att vi är stumma och beundra. Ja, som sagt, han vann världskuppen för två säsonger sedan. I fjol var han tvåa efter Elofsson. Han vann fem milen i Lahti. Han var tvåa på jaktstarten efter just Elofsson i Lahti. Men nu knäpper han svensken och alla andra på näsan rejält i detta lopp. För ett litet ögonblick så kommer Spanien leda medaljligan här i vinter-OS. Tillsammans med Italien. Tillsammans med Italien, ja. Ja, Italien går väl om då. En speciell kille är det. Nu stiger jublet inne i skidstadion i Soldier Hollow. Nu kommer en glidande Johan Mylek in. Han har den bortre långsidan kvar. Men vi tittar lite grann på vad som händer där bakom. Hoffman upp och kör. Björndalen har fått attack. Nya krafter, ja visst. Piller Kotterl följer Hoffman. Och Botvinov följer Björndalen. Men Skjeldal har problem. Han sladdar några meter igen. Han gör det samtidigt som ni snart kommer att få se segraren i denna olympiska 3 mil. Han är nu inne i stadion. Men det är här som den dramatiska fighten finns. Ja, det är det. Kotterl får ge sig. Mylek åker och viftar som en väderkvarn med armarna här inne. Filip Kotterl ser ut att få ge sig. Just det. Samtidigt som ni då får se den olympiske mästaren Johan Mylek ifrån Spanien. Det är några spanjorer här. De tillsammans med en hel del andra hyllar skidkungen Johan Mylek. Han har gjort ett alldeles fantastiskt lopp och den här 3 milen kommer att kommas ihåg som slakten i Soldier Hollow. Vilken uppvisning han gör. Vilket lopp av Johan Mylek. Grattis Spanien. Och nu har det hänt mycket uppe på hyllan där. Det ser ut som det är de båda österrikarna som har fått en liten lucka. Ja, det är Hoffman före Botvinov. Jajamän, och Björndalen har fått ge sig. Björndalen har släppt, ja. Precis, samtidigt som vi såg Mylek gå i mål. Hoffman och Botvinov. Och nu ska de ut för den här backen, så har de den här springbacken kvar innan de kommer in i stadion. Och det är väl så att Hoffman har greppet om silvermedaljen nu. Han har det. Jag tror inte Botvinov rår på Hoffman i en spurt om det skulle bli så. Nej, jag tror inte ens han får kontakt. För han har 20 meter fram nu till Hoffman. Och Björndalen är så nära men ändå för långt bort. Piller Kotterer följer därefter. Och där Skjeldal sist i denna kvintett.
Men nu kör han för allt vad han är värd där, Hoffman. Och Botvinov är 3 meter efter på krönet. Och då dras det ut när Hoffman kommer över. Men det är väl så att han ändå kan få kontakt där. Hoffman slänger mössan. Det var väl inte det viktigaste just nu. Då är Botvinov i kapp. Han är det, han har rygg på Hoffman. Nu blir det spännande. Silver eller brons, Österrike kommer ta båda medaljerna. Det står klart redan nu. Hoffman är ju grym i en spurt, men frågan är hur mycket krafter han har kvar. Och som du sa, nu går Botvinov ut. Och han skatar väl förbi Hoffman. Han får in i kurvan in mot upploppet. Ja, men han är ju förbi, Hoffman glider. Botvinov har täten av de två in i sista kurvan. Men Hoffman har inte gett sig. Och Piller Kotterer ser ut att bli 4. Han har mycket krafter kvar, förbi både Björndalen och Skälldal där bak. Vem vinner här då? Så faller nästan Hoffman. Han får byta spår. Och försöker Botvinov stänga, där åker han inte snyggt. Hoffman mot Botvinov. Jag håller min slant på Hoffman. Jajamän, det är lugnt. Och visst blir det så. Christian Hoffman tar sin största triumf i sin skidkarriär. Han blir olympisk 2. Botvinov blir 3. Och det var väl inte mer än rättvist. Han stängde honom in på toppen. Och nu kommer Skälldal och utmanar Kotterer om fjärdplatsen. Men han når inte fram den. Nej, han gör väl inte riktigt det. Utan Piller Kotterer blir 4. Nej, Skälldal. Skälldal blir 4 och Kotterer 5. Jaha, så där ja. En tiondel. Och här står, han har stått och väntat ett tag. Ja, tillhör den här spanska åskådarklacken som stod och tittade nästa. 2 minuter och 2 sekunder fick han stå och vänta på att få se silvermedaljören passera mållinjen. En mäktig uppvisning utav Johan Myhlegg. Här kommer Lukas Bauer.